Då var det 8 oktober och älgjaktspremiär här i södra Sverige igen. Idag blir det en... ja, vi får se. Jag räknar med en hel dagsittning i princip i samma ton. Vi jagar inte med hund idag, men på det här stället har vi haft indikationer på bra älgstam. Eller åtminstone de senaste dagarna har vi haft flera lovliga tjurar. Vi skjuter inga kapitala och vi har en tjur i laget att skjuta. Så det ska bli kul. Vi får se om det visar sig någon liten älg. Plötsligt ser jag något ute på mossen. Det kommer älg mot mig. Jag lyckas se att det är en ko, kalv och en lovlig tjur. Så nu är det spännande. Jag sitter på helspänn och väntar på att få ett bra läge. Det är tätt mellan tallarna och det enda jag kan göra är att vänta och njuta av skådespelet.
Det är ingen stress på älgarna och de vet inte om att de är iakttagna. Äntligen verkar han röra lite på sig. Nu är det spännande. Fy fan vad galet. Kon och kalven står kvar, men tjugan ligger. Jävlar vad jag skakar. Nu sticker kon och kalven. Jag kan inte filma när jag skakar så jävla mycket. Tjugan ligger. Jävlar. Jävel. Fan vad spännande. Och kallt. Satan vad kul. Jag har inte ens hunnit börja äta eller knappt druckit kaffe. Och satan vad kul. Vilken fantastisk morgon. Nu tycker jag vi går fram och kikar lite. Farsan han visst först. Grattis! Tackar! Här har du röskan. Ja men tackar. Fan vad fint. Ja. Ja, fy fan vilken underbar känsla det här är. Här ligger han ju.
Perfekt avskjutningshelg, skulle jag säga. Här har vi en fyrtaggare blev det. Jag har lugnat ner mig lite efter jag har tagit uren, som ni ser. Vilken perfekt morgon. Satt och siktade på ko och kalv och den här fyrtaggaren är säkert men 20 minuter i alla fall. Medan han stod och fejade på en tall. Då tänkte jag när han precis började röra på sig att jag skulle få läge. Nej, då gick han bara till nästa tall och började feja. Så till slut fick jag läge. Och då fick han en kyss ena sidan. Så sprang han iväg, fortsatte och stannade upp igen. Jag vet inte om det här kommer med på film. Och då skickade jag ett skott till då. Kaffepaus. Nu spolar vi fram ett par veckor. Annat lag och annan mark. Jag börjar morgonen med att sitta ute på en stor mosse i regnet. Det är kallt och blåsigt och jag är glad att jag har mössan med mig. Hunden är släppt och nu kör vi. Två tjurar och kalvar är lovliga. Det är en stilla morgon. Jag hör på radion att hunden får upptag men är långt ifrån mig. Det har i alla fall slutat regna. Men jag får sitta här med höstens första snö istället. Ja, första såten avklarad. Helvete vad kallt det blev. Fan vad jag fryser. Det ska bli skönt att komma till lite brasa nu. Gris är skjuten i alla fall. Men ingen älg jag hittat. Vi tar nya tag i nästa sort. Såt nummer 2. Jag fick pass nummer 78, vilket är ett skogspass, så jag smyger dit. Här är det åtminstone inte lika blåsigt som ute på mossen. Så då kan man ju faktiskt passa på att ta sig en liten pinne. Men inget händer i den såten och vi gör oss redo för såt 3. Pass nummer 64. Om någon av er kommer ihåg så satt jag här för första gången när jag gjorde min första älgjaktsfilm. Jag vet inte om någon av er känner igen vyn, men för några år sedan så hade jag ett riktigt skådespel framför mig här. Kolla in min första älgjaktsfilm, Älgjakt i Småland, för att se vad som hände då.
Ja, då var sista såten bruten och dagens jakt avslutad. Två grisar blev det i första såten, men inga älgar idag. Jag fick i alla fall se en bock det sista nu, så alltid någonting. Nu är jag kall, så nu ska jag hem och ta en riktigt jävla varm dusch. Så tar vi nya tag imorgon. Det ska ösregna, snöa och vara halvstorm imorgon. Så det blir att pälsa på sig ordentligt. Ja, tyckte man det var dåligt väder med snö och halvstorm igår, så är det ju ingenting mot idag. Idag är det ösregn och storm istället. Så får se hur mycket jag kan filma. Ska ut i alla fall. Det återstår att se hur mycket jag kan visa er innan kameran går sönder. Nu kör vi. Jag börjar dagen med ett hyggespass, men ingenting visar sig. Så vi hoppar snabbt till såt 2. I denna såten är det mycket älgrörelse och bägge mina passgrannar har sett älg. Jag gör mig redo för en av dem var en tjur. Jag hör det knaka till bakom mig och svänger runt. Men det visar sig vara en kviga och vi skjuter inga hondjur i år. Det var ju spännande här i alla fall. Och nu är hunden kopplad av min passgranne här. Så vi ska åka och dra älg. Mitt ute på mosse, så det blir spännande. På radion har de ropat att det är en liten älgtjur skjuten. Så vi åker dit och börjar dra. Och med det vill jag tacka alla som har tittat på den här filmen. Utan er hade jag inte kunnat göra det. Glöm inte att gilla och prenumerera. Och på återseende. Skitjakt. Hon kommer upp på fastbacken. Så har du inte gjort det när jag gick upp på fastbacken där.